du stort Beck fan? Absolut, det är jag. Stor fan. Jag känner mig nästan lite tysk i det avseendet att jag är så stor fan. Ja, det är faktiskt sjukt nervöst, för jag har inte sett den än. Så att det är möjligt att jag kommer bada i kära och fjädrar efter det här. Nej, det tror jag inte. Men det är nervöst när man inte har liksom vet vad det är riktigt. Så att jag är lika spänd som förhoppningsvis publiken är. Har du hänt någon gång så att du själv hamnar i söndagssoffan och tittar på en Beck-film när de brukar visas? Absolut, det gör jag. Ja. Det är 26 filmer i den här serien med Beck, och jag undrar, vet ni hur många skådespelare det har gått åt totalt? Kan det vara drygt 400, cirka 100 eller drygt 700? Drygt 700 skulle jag tro. 400 säger jag, eller måste vi ena? Ett poäng till Elida. Ja, vad bra gjort! Chansar på... Jag säger ändå 98, så. Nej, men 400 drygt har det varit där. Jag tänkte säga 400. 724, lätt. 442 var det ju lätt. Ja, okej. Okay. Hur många timmar tror du manuskrivande har gått åt till det här? Är det 1520, 4999 timmar eller 11 400? 11 000. Ja, det är sant. Det tycker jag är en fråga för dig eftersom du regisserar film. Nej, det är jag inte sån film. Nej, jag säger kör mitten-grejen. Jag kommer inte ihåg, vad sa du nu? 11? 11 000, 5 000 eller? Eller cirka 5 000. Nej, det är nog... Ja, det ja, jag tror också det. Ja, men där har ni rätt båda två. Oj, det är säkert 5 000. 11 000. Ja, drygt 11 000. Och har du någon aning om hur många Beck-filmer som har sålts på DVD och VHS? Kan det vara runt 560 000, 1,7 miljoner eller 3,6 miljoner? Oj, jag säger 1,7. Eller ännu fler. Är det ännu fler? Är det 3,6? Ja, faktiskt. 3,6 miljoner, det är därför man kommer att göra 5 stycken till. En halv miljon. Nej, 3,6. Nej, det är sant. Då säger vi så här, grattis i dessa dystra tider. Ja, vilken bra. Otroligt. Y'all gonna make me lose my mind. Up in here, up in here. Y'all gonna make me go all out. Up in here. Ja, bilder på Rix FM. Ja visst, vi har ju en hemsida, herregud, vi är ju nästan kollegor, ska inte du veta sånt? Nej. Du har ju varit mycket i, eller är mycket i polisvärlden med Efterlyst och sådär. Sköter de sig? Tycker du, känns det autentiskt det de gör? Jag tror att på riktigt skulle de inte kunna lösa en cykelställ en gång, de här två killarna. Vad är favoritkaraktären i Beck? Jag tycker alltid om hon finskan var alltid min favorit. Finska, absolut. Hon som är lite som arga nästan. Ja, lite som arga. Ja. Ja, jag måste nog säga Gumball, det är ju det. Det är lite för att Oscar ser upp till honom lite grann också, så det får väl bli det. Jag gillar Gumball, det gör jag. Och så även Beck. Ska ha en stänkare, han är skön. Jag kommer inte ihåg vad han heter, men grannen där. Om vi säger så här då, Tobias. Vem av karaktärerna är Gabriel mest om, tycker du? Ja, det måste ju vara Persbrandt. Nej, inte alls Persbrandt överhuvudtaget. Det är så långt Persbrandt man kommer, världens snällaste människa liksom. Nej, du är nog mer Peter Haber, du är mer Beck själv, tror jag. Så här. Ja, så här, lite eftertänksam så här, och stillen spekulerar och... Och vem är mest Tobias lik då, säger du? Den finska kvinnan, helt klart. Helt klart. Apropå filmen här, Levande begravd, det är inte så trevlig titel. Men om ni fick välja någonting dött eller levande att gräva ner, vad skulle det vara? Ja, jag gräver gärna ner blomsterlökar eftersom jag älskar blommor. Jag gräver gärna ner maskar som jag hittar på vägen som jag räddar. Det är inte någon alls. Jo, en skatt kanske. Ja, allt dött gräver man väl ner. Så att jag väljer något dött. Ibland så vill jag begrava typ Marcus Larsson som är musikrecensent på Aftonbladet. Musikrecensenter i stora hela. Just nu skulle jag nog, alltså även fast det är lite sen, jag skulle vilja gräva ner Island faktiskt. De har ställt till lite för Gabriel mycket. Gabriel är så arg på Island och ekar vulkanen, så det förstår jag. Ja, vi såg ju när du missade körslaget där någon gång. Och så. Precis, så ja. Tobias då? Jag vet inte, jag har lite några gamla kalsonger hemma som jag skulle kunna gräva ner kanske, som blir hål, håliga sånt där kanske jag skulle...